dun, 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 dun. Ska vi vänta? Vi hoppar in här. Ah! Åh, vilken början. Oj, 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 vi kör med VGO. Den jag håller på med. Jag hörde inte för mycket. Kan inte se det då. De är fan där uppe. Ah, döda dem. Ta benet. En. Nice. Men, sikta in då! Bra. Nej, vad fan hoppar jag framför? Jag kommer dö nu. Rak sträcka här. Ah! Men jag klickar ju på Q. Nej, där. Granaten är i en skott kvar. Ja, jag måste ladda dem. Mich hat's erwischt. Helf mir. Nice. Oh,
Vet om att jag är här. Fitta. Kuken. Jag bara tar liv av sig. Jaha. Jag behöver ett ammo kanske. Kasta ammo till henne. Ich werfe eine Granate! Ja, das ist gefährlich! Okay. Ta B då. Oj då. Det är väl vind på. Det var en smak. Det lär vara det. Ja, men varför laddade jag om för jag har 68 skott kvar? Kom igen! Snälla. Men fuck you dice. Det var ju en fitta där. Jävla K i sjuan, jävla.
Ja, jag har kört med den jag och. Fan, jävla cheatvapen. Va? Da drüben, bleib wachsam! Ich kann vor. So da ja. Åh! Oh. Less jag blir. Nu får ni fan höra det här. Tretton-fem, fan vad dåligt. Oj, oj, de har artilleri här nu. Jajaj. Men, dice. Jag kan få. Nej, men nej. Munition, greif zu. Ta B ändå, nice. Bipod, skoja. Nu får jag det där. Men... Stolpe! Hej! Just A-flaggan. Sikten är en grossisk skyddsavledare. Men sikta. Där. Kom igen. Medicen är kvar där.
Kom igen, han lever. Sådär. Det är någon kvar där, va? Ah! Helvete, Storm Tiger. Nej! Jag har 6 HP. Jag blöder! Hjälp mig! Flanka fucking. Den där sidan. Munition för dig. We have lost half our soldier. Oh, hej. De, alltså, de håller den! Okej då, vänta. Ska vi sitta ännu längre bak? Okej, inte så långt bak. Nu är fan utanför, okej. Kötta hit! Aj. Nej, det gör vi inte. Katastrof! Okej, vi vann. Bra. Skitgame, men har jag. Ja, ser vi det nästa då.